Tjena tjena, Sage här. Välkommen till en ny video där i skapandet av fantasyvärlden Theowar. Som det här är episod 4 tror jag. 5, 4. Och som sagt, jag pratade lite snabbt i förra avsnittet när jag skulle börja skriva ner alla gudar och myter som jag har skapat. Och det tänkte jag göra nu. Jag har en liten karta. Så ni kan följa med lite vart vi är och så. Vart är vi på väg? Men jag kommer inte ihåg hur världen såg ut förut, men jag ändrade lite. Jag till och med gjort en liten tribute till Ukraina. Så jag döper den här ön till Ukran. Som är, om man tänker gudamässigt, så är det den mest komplexa. Det tror jag nämnde i förra avsnittet. Så den tänkte jag ta sist. Och även kallat hjältarnas ö. Av typ så här övriga världen. De kommer ha olika namn på olika ställen. Det är inte alls invecklat. Men det är passande tycker jag i Ukraina. Och ska vi inte prata politik givetvis. Men ja, och lagt till. Jag vet inte ens vad det står där. Men det ska vara lite troll ogreland där. Ja, goblin. Alltså, det kommer inte heta där, men ja. Så jag vet vart det är. Liksom goblins. Ardo, det är ju det här fransk inspirerande riddar feodalsamhället. Men ja, nu ska jag inte prata om länderna så mycket. Men så jag kommer ta dem. Jag kommer börja med den här ön som jag inte har döpt än. Men det är ju Nippon, inspirerat av gamla Japan. Och dromor, det är ju drows, mörkalver. Och de har liksom samma gudavärld, fast ja, olika. De ena är väl citattecken goda och de andra är onda. Och nu har jag tagit fram nu kan jag förminska lite. Så att den får plats. That's what she said. Och jag har gjort en artikel, Horvar Blåtand, tror jag, det första avsnittet. Som var väl en av de första barbarerna, tror jag. Men myth, legend, antar jag. Religion. Ja. The lore, that thing king of the crocodiles in the sewers. Vad fan är crocodiles in the sewers? Ska det vara en thing i vår värld? New York. Jaha, of New York. Bigfoot, ja, Bigfoot vet man vad det. Men myth, legend. Och den myth title, det är typ namnet. Pronunciation, holy shit. Det är fan hardcore. Det är, let's skip that part. Myth title, första guden är Okami. Som jag har ju tagit väldigt mycket inspiration från saker som jag har gillat. Eller gillar. För att det är enklare. Alltså, vissa grejer när man spånar fram så här, har egna idéer. Men sen tar det alldeles för lång tid att komma på originell idé. Och det är svårt att hitta någonting som inte har funnits förut. Alltså alla tar inspiration från någonting. Alla filmskapare, George Lucas, alla de här stora har ju tagit inspiration från någonting. Så ja, Okami är ett PlayStation 2-spel där du spelar typ en varghund och du typ ritar på skärmen. Ja, skitsamma. Och det är, jag kan skriva God of Light är han. Så han är ju det här är, ja, Nipponön, den här norra ön på, ni ser inte pilen på. Nej, ja, norra ön där, Nippondroma. Och han är liksom, eller God of Light Protection. Kommer säkert få ändra det här, men han är, ja, beskyddaren. Och han, varghunden som är, bra start, som är landets beskyddare. Han skapades av en
konstnär faktiskt. Av en konstnär som älskade att måla. Han säger man besatt magiska krafter. Nej, det låter inte. Han magiska krafter och det han målade kom till slut vid liv. Så det var så varg hunden skapades. Konstnären, det här kom jag på nu bara. Så nu freebase jag bara. Hette, sen är det fint att han har en fantasy name generator. Det har han inte nu. Han hette, ska vi ta Akira. Efter kända, en av de bästa regissörerna genom alla tider, Akira Kurosawa. Och han hette också det, han som skapade Dragon Ball, Akira Toriyama tror jag. Ja. Ja, det kan väl show template, vad är det här? Generic date of recording. When was the recording of the... Ja, det har ju inte kommit fram till. Tidslinje har jag väl typ ish, men ja. Eller in a galaxy far, visst heter, säger man far away, men ja, summary, hur sparar man, holy shit vad grejer det här var, historical basis, what is the outline of the myth, legend or prophecy, what are the components and key concepts, is the myth rooted in actual historical event, is there any det här är ju, nu hör jag på att skriva på engelska. Det finns inget bevis för att denna myt stämmer. Men man vet inte hur den uppkom eller om konstnären ens funnits. How far and wide the myth spread. Du, det här kommer ta tid. Jag har, jag kan berätta om gudar jag skrivit om. Jag tänkte mig 40-50-ish. Det blev ju typ 100 drygt. Och den första har tagit typ 10 minuter. Så att. Anyways. Det har ju kommit lite till. Nu har, varför skriver jag på engelska för? Holy shit. Över hela, oj herregud, hela ön. Och vissa delar av Snövalla. Tänkte det är geografiskt nära också. Kan ha kommit många från där. Du, hur mycket kan man skriva om det här? Holy shit. How was Art of the World inspired by it? Are the paintings? Ja, det är skit. Eller ja. How was the Art of the World inspired by it? Are there? Statyer tror jag inte det ska finnas. Men det finns många målningar av denna varghund av olika konst
konstnärer och deras egna tolkningar. Originalmålningar är värda väldigt mycket pengar. Saved. Det sparas automatiskt, förhoppningsvis. Vad är det här? Quick actions menu. Fuck that shit. Design. What? Men om man gör... Okej. Dashboard igen då. Har vi Okami, God of Light Protection. Mamma. Myth Legend. Då har vi nästa som är Myth Titles är Makidos. Vattenguden. Nu blir det lite blandat. Svenska och engelska. Det kommer jag att förändra sen. Nej, det där måste jag säga skrivning. Holy shit, bra man är på svenska. Och det här är taget från Pokémon, som i sig är taget från en japansk legend på riktigt, har för mig. Jo, där. Det är ju Magikarp och Gyarados, Pokémonsen. Det är Magikarp är ja, vanlig random dålig fisk, eller fisk, ja. Dålig Pokémon i alla fall. Som simmar typ, jag vet inte riktigt legenden, men ja, simmar och sen blir en stor jävla Gyarados, en stor jävla drake. Och det är den här guden. En fisk som, kan man säga, en fisk som blev lämnad. Han är fiskare, har väl, de simmar väl hur random, gör de inte det? En fisk som blev lämnad. Det är lite fula han kungen. En fisk som blev lämnad av sin art, kan man säga. Det är en hona av din art. Så du menar att apan och George inte är bröder? Djungel George, by the way. Yeah. En fisk som blev lämnad av sin art och men... av sin art, men kämpade vidare och simmade i åar och sjöar och som till slut blev förvandlad till en drake vid namn Makidos. Denna gud styr vattnet och när storm så sägs det att Makidos är förbannad. Så sägs det att det är Makidos vrede. Det finns ju gudasymboler. Alla har inte det. Gudasymbolen är tre vattendroppar. Denna gud tillbes ofta i hamnar och runt vattnet. Samira, historical basis is the myth root. Detta är en skröna. Men vem som man tror kommer från
Gamla seglare. Här det kommer jag på nu. Jag skriver typ stödord. I. Fisken som blev lämnad. Den ska finnas faktiskt än idag. Finns fort. Men finns fortfarande. Och den heter No Random Guld. Nej, det är för. Det är för. Röd. Röd. Fena. Denna. Eller det kanske man ska skriva sen. Fisk är väldigt god. Nej, den är ju verkligen fri. Denna fisk är fridlyst. Och får inte fångas och ätas. Tjuvfiske förekommer då den säljs väldigt dyrt. Det kanske jag kunde skriva längre ner. Men man har aldrig sett till någon drake som fisken förvandlar. Den här ska ju finnas. De runt, förutom på ön, så är denna legend känd över alla de norra haven. Typ alltså liksom från Snövalla, ja, norra haven. Myths even written when written tend to mutate as they pass from others. Det här får jag väl fylla i sen. Det finns en barnbok, men har även skrivits om till vuxen litteratur, kan man säga. Nej, det är. Skön litteratur. Vuxen litteratur låter som porr. Ja, det är ju Japan. Så. Det finns även sånger som sjömän på haven att få lyckan. Nej, dashboard var det. Nästa då, som är Natsukawa Zadoro. Den har jag inte alls hittat på i en fantasy name generator. Natsukawa Zadoro. Det här är fortfarande. Nippons, eller ja, det är ju samma här. Det var ingen. Röda. Yeah.
krigsguden. Han ska ju inte vara ond för det, men han har skrivit någonting om. Han var en. Det var han faktiskt. Han var en stor ledare både på och utanför lagfältet. Han blev allvarligt brännskadad i tidiga karriär i den han blev allvarligt brännskadad tidigt i karriären, kan man skriva. Orsak okänd. Det här kommer jag till det här freebase. Jag har skrivit röd djävul, krigsgud. Röd mask, så där kommer jag till. Han fick då en röd mask som senare blev en stor symbol för hela Nippon. En av landets största ledare i historien. Han var med och drev svart alverna bort och Nippon blev lite som typ Karl den XII. Eller Gustav II Adolf. Nippon blev en stor makt runt. Blev en stor makt. Och fick stort inflytande i övriga världen. Denna legend är sann till vissa delar. Han har funnits och han var en stor ledare. Däremot är det finns det olika källor om hans röda mask och hur namnet Röda Djävulen kom till. Bra stat. Den har inte spridits utanför ön, tror jag. Jag vet inte, kanske. Men han är väldigt känd i Nippon och en av de stora namnen i landets historia. Myth even tend to mutate. How was
Ja, det är skit. How is the legend perceived in different cultures and how important is it to the denna man ligger till grunden för hur landet växte och blev till en stor makt. Det var han som grundlade Nippon som landet ser ut idag. Nippon så finns det många böcker och elever läser mycket om han i skolorna. Det finns ju inga sånger tror jag. Han finns som staty i landets huvudstad som jag inte har döpt den tror jag. Dog mitt headset. Landets huvudstad. Och finns. Han står som staty i landets huvudstad på det stora torget. Och finns för alla att beskåda, eller finns för allmänheten. Fan, det redan gått 27 minuter. Holy. Och jag har gjort av Nippongudarna så har jag gjort 3 av. Jag har 1, 2, 3. Ja, 5 gudar kvar. Men det är ju blandat. Ja, men det får nog vara allt för detta avsnitt. Men hoppas ni hade roligt. Det är svinkul att börja skriva igen. Jag tror nästa avsnitt kommer komma inom några veckor efter det här. Nu börjar man få komma igång nu. Fingrarna. Men ja, hoppas ni följer med på den här resan. Det kommer bli grymt roligt att skapa den här världen och dokumenteras. Kommer ta riktigt lång tid, så jag kanske gör vissa gudar inte på så jag spelar in, utan kanske bara nämner sen. För som sagt, jag räknade 100 gudar plus minus 5-10. Så att, och det här är ju liksom, det här kommer ju vara bara stommen i världen. Det här kommer ju inte ha, så jag har tänkt att jag ska skapa rollspel och sånt, och det här kommer vi, alltså 99% av gudarna kommer inte ens nämnas alltså. Men det känns viktigt för mig att ha det i bakhuvudet. Gör det. Men ja, tack för att ni kollade i alla fall. Hörs vi i nästa avsnitt.